Hej alla vänner, det här är Mutant Ten More som sänd. Jag kom på nyss ett namn på er, Mutanter. Okej, det var inte riktigt på, men jag tänkte kalla er för Mutanter. Okej, i denna video ska jag demonstrera min nya Lego-pistol. Asgrym, eller hur? Och den funkar precis som i verkligheten. Nästan. Typ. Nej, inte alls. Designen är hyfsat enkel. Jag ska bara, det jag ska göra nu, jag ska bara visa er hur det ser ut inuti. Så här ser det ut inuti. En pinne här. Och så om ni tittar noga så kan, okej, ni kan inte titta noga, men bakom den här pinnen sitter ett gummiband som är fastspänt här framme på något vänster. Och i den här på något annat vänster. Se där, där är gummibandet. Se. Det röda, där är gummibandet. Och sen så går det bak där, i alla fall. Och så drar man bak den här. Och så fastnar den i den här springan. Så, där, ser ni? Och sen så. Den här avtryckaren. Det är sånt här L-legobit. Legobitar. Och sen så, där inne. Så sitter de. Och när man trycker in dem här. Så trycks de ju upp mot den här. Och då släpper den där. Och skjuter iväg. Okej, då vet ni hur den funkar. Då ska vi testa den. Nej, jag har satt ihop den igen. Egentligen så skulle jag försöka göra. Så man kan göra ett magasin. Fast det gjorde jag inte för jag tyckte det var svårt. Och istället så tänkte jag att jag skulle göra en lite längre pipa, fast det gjorde jag inte heller. Okej, nu har jag satt ihop den igen. Då testar vi den. Och då använder man såna här skott. Måste inte ha en plupp, men jag gjorde så för att de är enkla att hitta. Okej. Då drar man bak här. Så. Klart och fixat. Och sen sådär. Det här skottet sätter man in i den pipan. Det kommer inte direkt längre in. Eller jo, där kom det faktiskt in. Okej, nu testar vi. Det är inte jättebra på avstånd. Ser ni? Vi testar en gång till. Vi testar någon gång till. Där gick det nästan. Då så, då kör vi i några gånger till. Oj, ups. Okej. Okej, då kör vi. 3, 2, 1. San, ni, ishi. San, ni, ishi. Nästan, det var nära. Klick, klock. Ser ni? Den där pinnen sticker ut lite och så går man bak den där och så fastnar den i springen. Ja, då vet ni det. Sista skottet. Nu får vi hoppas att det blir något. Om ni ens har sett. Oj, ups. Om ni ens har sett något. För jag är inte riktigt säker. Då kör vi. 3, 2, 1. Det var ganska bra. Då ser vi vad som har hänt. Då har vi sett vad som har hänt. Och alla mutanter där hemma som tittar på det här. Subscriba, gilla det och älska det. Skriv gärna kommentarer. Jag har funderat på att jag ska göra något för varje kommentar. Fast jag har inte kommit på vad. Okej, subscriba, gilla det och prenumerera och allting sånt där. Hej då, det här är Mutant Ten Mars som avslutar sändningen. Och det här är inte live.